Put that stay free. Okej, det här är alltså Loser Final Street Fighter 3 plus Brawl 10. Vi har Max Chun-Li mot Fabian Skepp. Nej, inte den här trevligen. Han pussade vi hela förra Boost Brawl Big Beat med oss. I don't know why. Kanske var jag bombade oss. Rätt Fabian, han har 10 karaktärer på sig. Alright, here we go. Kim frågar om Moas nummer. Exposed. Lite snabb button check bara. Så vi kan get in that action. Folk säger de saknar Shameless. Nej, jag ska inte. Fuck YouTube, fuck Sofa. Alright. Jag säger Max. Och jag säger Chun-Li, hon har stora höfter. Chun-Li har stora höfter, men nej, jag säger Fabian. Om inte han går på den enda jävla grab som finns. Jag tror det kommer... Det avgörande faktorn kommer vara vem som kan hitkonfirma till sin super. Ja, och det är problemet Max har, att han slår en låg och så gör han super. Och han gör den direkt, precis där. Men ingen punish. Called it. Däremot gör Fabian en bra superconfirm där. Ja, jag är emot Fabian och jag åker på den här, vad är det? 3 stycken lightning eller 3 stycken midkick eller vad det är till super. Avslutar med en show, jag respekterar. Och där, första ronden, frågan för månaden, alltså... Vad fan, Max! Max är en bra spelare, men 3 sista halvspel. Jag vet inte vad jag ska säga, jag ser mer. Nice. Nice, han hittar den där knappen. Jag tror han hittar den där knappen nu. Han mixa upp timingen så han inte åker på Paris, för Fabian må vara beruten, han har en stabil Paris på jumpits och allmänt sådana här pokes. Ser du, det är bra life lead Max. Men där, Oh, han bara gör en raw, ingen punish. Fucked up. Och faila confirmen, ingen punish. Oh nej, det är inte över. Vad händer? Försöker grabba. Fuck. Nice grab. En chans. Pow. Random tatsu. Alright. No. Random and nice. Fabian ger mig tummen upp här. 1-0 Fabian. 1-0 till Fabian. Ja, precis som du sa. Excuse me, I'm free. Nej men fan, jag sitter... Jag sitter och lyssnar på K-pop här. Alright. Continuation. Alright. En liten enkel target. Okej. Nice. Och där är ett utmärkt tillfälle att sätta den där fucking supen. Som gör typ 30% damage. Jag hoppas att han skulle få supen där som den kärnvinspelen ska vara. Oh, nice confirm. Eller jag vet inte om det var en confirm, men nice combo i alla fall. Förvånade inte att han inte gjorde en enkel shoryuken, en hard punch shoryuken. Fabian vill ha en soul fist. Och det är det som är lite av Max svaghet, att förutom att han inte blockar loss, att han inte kan confirma till den där fucking supen. Han bara gör en raw liksom. Fast ingen punch där. Oh! Whiff confirm. Epic win there. Varför okej? Blocka första bursten, blocka andra bursten, parrya sista slaget och sen gör vad fan du vill. Yes. Och utan confirm. Och han avslutar matchen med samma fucking tatsu, va? Jag bryr mig inte vad du är. Nu är det... Det där var... Bea, vad händer? Va?
Astaroth. Kan jag få Astaroth mot vem? Max Shop, Max Shop. Max Shop. Mot Astaroth. En liten aftermath. Det är en dominant seger för Fabian. Jag är All right, och nu kommer vi få se en Ken Yang matchup. Fabian Ken mot Kims Yang. Som är... Det är i och för sig Kens fördel, men det här är Boost Barrel, baby. Boom, chakalaka. Medan vi väntar vill jag ge shoutouts till min kompis Rayface Jackson. Vi saknar dig, Rayface. Kom hem till oss. Malone! Shoutouts till Disney. Okej. Okay. Max Shop sets sig. We about to get in that action. Fuck Therese, nu tittar vi på Mulan. Fuck Therese. Alright, ingen button check. Är det button check? Okej, okay, det är button check. Det här är... BVR här. Win the final. Button check. Rätt. That furious button checking. Och det är rätt, det är allt rätt. Let's go. Okay, Young och Ken. Båda är ju old school Street Fighter-spelare. Så ingen har ju egentligen erfarenhet för del. Vem är din favorit här? Min favorit? Ingen av dem. Jag hatar Young, jag hatar Ken. Båda är assholes, fuck them both. Jag väljer Kim, för jag gillar Kim som person. Okej, jag måste ta Chip Shop. Bygga lite mätare båda två. Typiskt old school. Kim tar det, men jag känner inte att han tinnar samma... Han bryr sig inte på samma sätt. Och Kim vill vara här och visa mig vad han är. Han tinn... Han är lite som... Nej, ingen jävla galna liknelser. Men han har den där stoltheten att vinna. Kim är old school. Oj, double teleport. Nice punch, get in there. Riff okay. Jag tror Stockholms erfarenheten kommer göra att Kim kommer gå hela vägen. Jag tror det. Ja, det låter inte helt fel. Okej, och han tar första ronden där med en grab. Väldigt enkelt första ronden. Jag tror han är van att spela mot såna alltså, Sverige-elit som Krob och C och Omed och de där. Han är helt enkelt en riktigt bra spelare, så jag tror inte Eskilstuna kan erbjuda någon motstånd i 3 som det ser ut just nu. Nice confirm där. Safe on safe. Kim spelar. Åh, farlig! Men inte det ronder. Jag tar honom där. Det där som är svårt. I'm a Yang. Ken börjar gissa. Ken kan vinna genom att gissa rätt. Precis så där. Och den trade-up han gärna tar. Ice parry. Grab. Fuckar upp sin target combo. Alright. Whiffa lite normals. Typiskt boost brawlstream. Grab. Ingen teleport. Får ingen... Okej. Tracka med cross up. Dive kick. Failer. Silent Hill 2 original soundtracks. Theme of Laura. Boom! Okej, han grabbar. Och det är bra. Han tintar den första.
Martin tar första, okej. Naturligtvis, mina predictions är fel igen. Jag tror att Cursor, de jag hejar på. Eller hejar på... Nej, nej, du hejar ju på Fabian. Jag hejar på Jonas. Ja, men i förra matchen så vann ju Fabian. Gjorde han? Ja, han vann. Han vann över Sundby. Men nu håller min favorit på att vinna. Mina pengar och min favoritism hänger på Kim för en enkel anledning. Han tills på det med loser brackets när han inte skulle ha gjort det. Stay salty. Jag har nog aldrig varit så salty mot Boost Bros som jag är just nu. Nej, du är inte salty nu. Det är i och för sig, ja. Ja. Det är mer min grej. Åh, okej, nice. Dominant roll Kim. Det var en liten ghetto reversal för att komma ut. Det är bra. Okej, räckas. Gör en teleport. Double teleport. Som inte är safe egentligen, men du kan mindfucka ibland. Okej, spacing. Super, de känner lite varandra. Ingen vågar egentligen ta några stora risker. Kim, han väntar. Han väntar. Han är full bar. Han väntar bara på att explodera. Få in sin jävla low forward. Chansen kommer komma. När som helst kommer den. Oh, nästan. Han preparerar nästan Tatsun. 1-1. Det här är... matchboll. Matchboll är det här. Matchboll han till. Matchboll han till. Men som jag sa, jag står fortfarande fast med Kim. Det har inte sett stabilt ut, eller övertygande från Kim, men jag tror ändå där nu. Åh, failar punish, det är bara att dricka. Fucked up, drink up. Det är ingen som har någonting kvar att dricka. Jag slutar att dricka. Oh. Okej, och vi ser att... vad som har hänt här är att han har slutat att gissa. Men nu... Aj. Det kunde vara farligt. Gör en grab, vad händer? Ah, nice low forward. Low forward som är så jävla svår att blocka. För man vill alltid parry den, för den kommer alltid. 70%. Men försök inte att parry en low forward, oh Yang. Blocka den bara. All right. Avgörande matchen. Det treas. Versus Huntin mot Kim här. Show. Oh, jag respekterar den där overheaden. Bra. Nice parry. Empty jumps. Han är rädd för Paris nu. Oh. EX. Oh, sweet. Aj. Vad händer? Oh! Mycket nerver. Eskilstuna stay free. Vi är så jävla nice. Inom Nyfors. Okej, anti-air parry. En av anledningarna till att jag gillar Therese. Nice target där. Får en knockdown. Ligger där. Teleport. Double teleport. Bra bygge. Ingen punish där. Young low forward. Oh, nice guess. Och han avslutade med en fucking standing... standing short. Wow. Det var patetiskt. Huntin tar det. Grymt. Jag tycker att Huntin förlorade ronden på grund av patetiskt avslut. Där ser vi att... Robert,
även om Kim kanske har experiencen så är han så himla bra på att gissa. Och det är där allt man behöver ibland. Det är bara det som behövs ibland. I 3S. Vem har 7 shots? Kim, jag har sett Kim dricka som en kung idag. Och han är fan... Han är fan Frank to the Duck. Det här är... Det är över. Det är över. Det är slut. Ja. Ah. Hantin vann. Kan... Rasmus kan fixa bracketet. Fabian. Fabian Fontanell-hålet versus Kim. Och det här är... Det här är Winners Finals, right? Eller vad är det här? Folket sitter och lyssnar på Adam Tensta här. Kim like a boss, ber om alkohol. Oh, och ingen button check. Vi är in där. Som Bender skulle sagt, vi är in där. Ska in där. Tjena, tjena, tjena kompis. Tjena kompis. Alltså... Det går inte parry den där low forwarden. Det går inte. Det är omöjligt. Tro inte på mig. Försök att göra... Oh, shit. Nice. Low forward till super. Går inte att confirma sådär av Ken. Men han gör det ändå. Nej, men alltså, gör det bara. Vem bryr sig? Där free. Just get in there. Och fan... 1-0. Grander. Wow. Han gör alltid 2 stycken teleports. Men ingen punisher. För det är osafe. Men man blir rädd för att det är en cross-up. Men man ska inte bli rädd för det. Man ska bara göra en raw super. Eller whatever. Nice! Harry där. That's fucking nice. Oh, that's so nice. Oh. Det där har inte funkat för Kim, alltså. Det där har inte funkat för Kim. Kim säger ung. Fuck that shit. Jag tror alltså Kim förlorade ju nyss mot en Ken. Så jag tror det blir svårt att vinna mot en till Ken, alltså. Ja, jag tror det blir svårt. Kim behöver alkohol. Kan någon ge Kim alkohol här? Kan någon ge Kim alkohol? Alkohol vill han ha. Han vill inte ha någon jävla... Ja, oh, han har. Okej, okay, det är lugnt. Win there. Nej, fuck it. All right. Let's go. Kom igen, Kim. Power up. Bra där. Bra low forward. Okej. Okay. Jag hoppas du gör jabbräckas. Annars blir du punished. Det här är förresten min favoritbana att spela på. Shoutout to Snakes on a Plane. I'm on a plane, bitch. Oh, like a boss. And hit. Båda gör någonting random. Och jag slår vad om att det kommer någonting random igen. Åh, oh, där var det. Det var inte random, säger Kim. Det var calculated. Det var fan chip. Nice. Han håller på att antiera som en gud. Han håller på att zona ut honom som ett djur nu. Vad ska han göra? Aj. Missa sin combo där. Men det är okej. Okay. Han är stort life lead. Han är upp en långt.
Jag ser också två karaktärer. Ja. Boost brawl, baby. Ja. Det är bra tips av Robert här. Om man blockar stående blir mindre blockstun. Yes. Bra sweep ser du, men du, visste du att det där sweepet kan bli punchat av Rekkas. CP. Oh. Give me that deep base. Kim tar det. Men det står bara 1-1. Bra kill! Round 1, let's go. Sista matchen. Good old bread and butter. Rekkas. Vad tycker du om Rekkas, Linus? De är fan nice. Du vet, när man inte har en sån här go-to combo, då vill jag bara, jag vill ha en fucking nice Rekka. 30% damage, safe. Alla tre Rekka ska vara safe också. Om blockar stående, nice. 360 så vill du också. Som jag, då gör man 360. En shoutout också, shoutout. Nej. Du är inte sämst. Ja, och det är någonting. Oh, fuck. En av nackdelarna till att ta en Shoryuken. Fick ni se det där? Whoop. Nah. Jag tror inte Fabian vet att det där inte funkar, men whatever. Double low forward, triple. Hoppar in. Ah, okej, grab. Oh, det där var modigt av Kim. Men i och för sig, det var det han har gjort hela den här kvällen. Och det har funkat, och för första gången funkar den där wake up. Och jag respekterar den, att han gör den varje gång. Även om han blir punishad eller inte, så fortsätter han göra dem. Den riktiga man. Nice. Och han tar det. 2-1 till Kim. Och han äger sönder Fabian. Fabian ser salt ut. Oh, that's salt. Hold that shit. Och vi har en rematch. Vi har en salty run back. Versus... just det, det är Kim. Versus Huntin igen. Rasmus säger att han tror på Kim. Och jag tror väl på Huntin. Och det här är hype nu. Och jag är lite kall. Jag känner att mina bröstvårtor är lite hårda. Och... Oh, Fred Flintstone in the house. Shoutouts. Got balls of steel. Bara en check. Nej. Fel färg bara. Dålig bana. Folket börjar bli hype. De ska hämta lite alkohol bara. Boost brawl. Shoutouts till Boost Brawl 10. Så var det ett jävligt nice event. Hostat av Robert och Rasmus. Allt kul att vara här. Vara på micken. Va? No, nothing. No. Och sorry till alla 10 personer som kommer kolla på det här på YouTube. Att min röst är så högt, men... Just have a roll. Jag måste fråga, är det här Grand Finals? Det är Grand Finals.
mina två favoritpojkar. Och low forward har tagit honom så himla långt. Nice. En teleport. Double. Och där blev den punishad. Ah, det var bra. Oj, oj. Antingen får en till chans. Nice target där. Bra. Oj, oj, oj. Ta den, Kim. Nice. Jag vet inte om det var en räcka eller om det var en parry low forward. Men hej, det funkar. Win there, fuck it. A win is a win. Ultraman. Bygger lite mätare. Han har full mätare, men han vill bygga mer. Nej. Han är fast i hörnet. Han vet inte riktigt hur han ska komma ut. Okej. Okay. Hunting grabbar. Och Ken är så jävla solid. Han bara gör sin jävla low forward till super. Och grabbar. Shorts. But no super. Oj, vad fan. Jag vet inte vad som hände där. Men 1-1 i ronder. What the fuck, man. Hey. Alltså, what comes around goes around. Man gör många reversals. Hey, fuck it. Då kan jag också göra många reversals. Men det är spelet. Det är okej. Low forward. Vad händer? Linus, vem tror du vinner? Ingen aning. Fuck it. Jan. Ken. Han är där med håret. Han som gillar nudlar. Det ser ut som att han gillar alkohol. Jag tror fan alla kineser de gillar alkohol. Nej, nu var jag racist. No racism. Men jag gillar kyckling och vattenmelon. Oh, okej. Nice. 1-0 till Kim. Och Kim måste vinna en match till. Tre matcher till. Sorry, jag är free. Det är därför jag sitter här på micken. För jag är free. Alright, let's get in. Drick, Missly, drick. Oh, han dricker som ett djur. Woo! We hype over here. Shoutouts. Det är bra. Ja, så filar vi oss själva lite. Stay drunk, stay happy. Ja, fan. Och jävlar, medans jag kollar bort 3 sekunder. Oj. Jag försökte göra en close MK, men... Och gör en reversal där. Vad blir det? En taunt. I can respect that. Nice. Good shit. Alright. Oh, nice. A crouch MP attack. God, like. No. Kim har anpassat sig väldigt bra till hunting spel. Nice där. Jag hade velat se en EX, men det är okej. Hej, KJ. Hadouken! EX, fuck you till super!
Nice, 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 nice. Aj, du hade den där. Åh, oh. Han tar den igen. Han tinmashar. Och räckas, räckas, räckas all night long, baby. Nice, long and hard. Just like my, yeah. Pound that ass. He's in there. Robert gör en liten lap dance för Fabian. Oh, nice parry där. Det betyder att du har bättre vision än mig. Alltså då har du bättre, vad heter det? Oh shit! Wow. Alltså... Nej nej, alltså hans invincibility frames försvann bara. Och sen kom EX-räckan. Ingen fara, det är normalt. Jag är hype! Oh shit! We got a pop off! Hey! Äntligen, nu börjar det låta lite som Grand Finals här. Nice, det här är Grand Finals, yes. Och han gör en till fucking... Men ingen punish, oh! Aj, aj, aj. Kim. Kim. Kim all day long. Kim är jävligt solid with that yang, baby. Kim tar en stor klunk. Downar hela den där. Det var riktigt jävla nice. Och jag vet nu, Hantin han sitter och chillar. Han är väl lite svettiga handflator just nu. Som 30% av alla asiater har. Linus går och dricker. Vi syns sen. Low forward, low forward. Carry low forward. Åh, oh, nice där. Den linken är nice. Oh. Och Antin, han har slutat gissa med sina wake-up shorties. Någonting som man måste nästan gissa för att få Yang bort från sig. Bra där. Inte tillräckligt bra. Grabs. Teleport, teleport, mindfuck, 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 mindfuck. All right. Bra där, Kim. Jag ser ett chip shot power, fan. Jävligt tyst från American Ken här. Woo! Snakes on a plane. Oh. Vad händer? Vad händer? Vad händer? Nice shoryu. Man måste göra en shoryu. Fixar respekten. En fucking shoryu. Nice. En av Kens bästa pokes. Inte sett den på nästan hela kvällen. Ey, pucka steppa inte på min kabel, tack. Oh, shippet for the win. Wow. Hantin hade inte en tanke på att göra en Erik Shorya. Hantin skakade om huvudet. Mad salty. You mad son? Nah, he ain't mad. Sola. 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 Sola.